Vi får tabellen senare. Här är höjdpunkterna från den här matchen alltså. Där Tottenham ägde väldigt mycket från den första halvleken. Där Adebayor prövade egentligen första riktiga möjligheten en bra bit in i matchen. Ja, men de startade bra Tottenham och skapade en hel del lägen. Men mitt i all den där offensiven så dyker den här killen upp. Egentligen det enda United hade i den första halvleken. Wayne Rooney's 1-0 i 45. Ja, det räckte ju. Ja, det gjorde ju det. För att gå till en behaglig fortsättning av matchen. Livermore och Tottenham igen. Väldigt pikt och fräscht efter paus också. Ja, de hade repat emot ordentligt. Men han, det sker på att göra det som han är allra bäst på. Det är att reagera på den där touchen. Och det där är ju en jätterejäl. Det ska man ge honom också, eller hur? Mm, absolut. Inte glömma bort de här färdigheterna hos De Gea. Atsu Ekoto med den där frisparken som tar ribban. 60e minuten, 0-2, Ashley Young. Där, distinkt, precis. Det är skickligt att pricka in den där. Ja, det är en hel del spelare framför som man skulle kunna pricka där. Men får den bakom dem på någon... Både skickligt och lite tur här och får in den i första maskan. Och 2-0 alltså. Blytungt för Tottenham som ändå svarade och replikerade. Lennon sådär reptilsnabbt. Atsu Ekoto dock utanför. Men här försökte de igen alltså. Ja, men Lennon var en fräsch spelare hela den här matchen och serverar ju Ekoto egentligen på silverfat. 69e minuten. Vackrast. Ashley Young. 3-0. Ja. De är magiska. Tänk att man har fått igång den här Ashley Young som har varit skadad och är bra. Och precis nu när det ska börja dra ihop sig, ja då är han på gång. Vi ska inte glömma bort att Young var en av dem som bidrog till den fina höststarten för United. Och vilket underbart mål. Mm. Ferguson och United upp till 3-0 alltså i London. Ett av de svåra testen under den här säsongen. Borta mot Tottenham som får med sig bara en liten reducering till 1-3 alltså, Jermaine Defoe. 3-0 i höstas för Manchester United i premiäromgången.